Här ska jag beräkna vattnets värmekapacitet. Det tar då 12 timmar för en doppvärmare med effekten 250 watt att höja temperaturen från 15 till kokning. Och Hur gör vi det här då? Ja, Jag skriver då att energin är detsamma som värmekapacitet multiplicerat med förändring i temperatur. Och Här så måste jag veta hur mycket energi tar vattnet och den här behållaren då upp. Då. och Nu ska vi ju räkna med att vi ska bortse från termosflaskans värmekapacitet. och Det betyder att termosflaskans värmekapacitet är väldigt, väldigt liten. här Men hur stor mängd energi tar vätskan upp? och Då har vi att effekt är lika med energi genom tid. Så den här energin är detsamma som effekt gånger tiden. Och i vårt fall så får vi att energin är detsamma som 250 som var effekten på doppvärmaren multiplicerat med tiden 12 minuter. Varje minut innehåller 60 sekunder så det blir 12 gånger 60 här för tiden här det är ju s-enheter och då ska det vara i sekunder. Så 250 gånger 12 gånger 60 Det här blir ett ganska stort tal 180 000 Och eftersom den här effekten är i Watt här så har vi ju naturligtvis då Joule som enhet för energin. Och sen då så tar jag och löser för värmekapaciteten här och då får jag att värmekapaciteten är detsamma som energin som vätskan tar upp delat med förändringen i temperatur. Så i vårt fall så har vi då 180 000 som den energi som vätskan tar upp. Och förändringen i temperatur, vi kan skriva den här. Den är ju från 15 grader till kokning, så sluttemperatur 100. Minus starttemperatur 15, så det är 85 Kelvin här då. Så jag skriver 85 och så lika med Och 180 000 delat med 85. Vad kan det tänkas bli? Jo, det blir 2117,64. Här får vi då avrunda lite. Två värdesiffror, två värdesiffror Två eller tre värdesiffror. Så det jag gör här, det är att jag skriver det här som 2100 Joule per Kelvin. Så där har jag mitt svar då. Så vi kan skriva det här. Svar. Vattnets. Värmekapacitet. är 2100 joule per kelvin. Sådär.